Karl Landsten som föddes 1875 i Skåne kom år 1909, några år efter utbildning på Teknisk aftonskola, till Falkenberg. Hans familj bestod av frun Johanna och sonen Göte. Karl Landsten var politiskt aktiv för Liberalerna och satt med i Byggnadsnämnden och Hälsovårdsnämnden. Han var också 1937 starkt engagerad i tillkomsten av Falkenbergs museum. 1910 startade han tillsammans med Janne Andersson, byggnadsfilman Landsten och Andersson. När samarbetet upphörde 1932 startade Landsten arkitektkontor. Hans huvudsakliga sysselsättning var som småhusarkitekt och närmare hundratalet fastigheter har tillkommit efter hans ritningar. Karaktäristiskt för honom var att på fasaden använda sig av den så kallade Falkenbergsputsen. Även större byggnader i staden har Landsten som arkitekt, exempelvis före detta Folkets hus på Holgesgatan. 1932 uppförde han en egen villa i funktionalistisk stil. Ovanför den kraftfulla entrén finns en tegelrelief skapad av konstnär Bernhard Andersson ett motiv av hantverkare i sysselsättning, snickare, murare och arkitekt. 1950 så var det åter dags att uppföra en ny villa, denna gång i Trö Ingeberg. Här var han tidigt ute med miljötänkande. Avloppssystemet kom att ledas genom flertalet brunnar och därefter tillsattes torvströ. Vattnet leddes vidare ut i en damm, där det renade vattnet sedan kom att användas för bevattning. Karl Landsten dog 1969. Gravstenen hämtades från Fädernesgården.